Nästa bit handlar om en kille som är 12 år. Hans storebror kommer från sin tredje bataljon. Och den här visan är alldeles sann. Och det är alltså så att den belyser hur man blir i huvudet och sättet när det här med missioner har fastnat. Så är det med det. Käre gode Gud som är så stor, kan du göra något åt min store bror? Han kom från sista bataljonen och är ej samma personen som han var förut, det anser våran mor. Morsan är orolig, farsan svär, brorsan sjunger jämt hem åt bär. Fastän han redan är hemma, och Gud, det kan väl inte stämma, kanske han glömt bort att han hör hemma här. Alla tycker brorsan är helt väck, runt 2000 staplat 1000 sandsäck. Går omkring i indisk byxa, kallar farsan jävla yxa, och på sitt huvud har han satt en ljusblå smäck. Våra regntunnor han målat blå, varför det kan jag inte förstå. Han har placerat dem vid grinden som ett stort jävlas hinder, och han har målat duen på min fars Renault. Vårat hus ser nu ut som ett fort, taggtråd, spanska ryttare och många annan sort bekransar vårat hus, där brorsan dansar runt i ständigt rus och skrämmer våra gäster från oss bort. En kväll släppte han inte in far, och han sade, hörru gubb jävel, du har ju inget blod kvar. Farsan blev förbannad, kallade sin son för ett och annat. Sen gick han och söp sig full upp på en bar. Varje helgkväll ut i månens sken mister han kontrollen över sina ben. Då krökar han till max, han blandar Gordons gin med jod och pax, och drabbas då av trottoareksem. Från Kosovo han lotat en skyddsväst, den har han alltid på när han har fest. Han kallar hemmet kampen, och jag tror att han har dampen och bör forslas till något psyke för en test. En jävligt stor drulle är min bror, han kallar mig snuttjölle, fast jag snart blir stor. Han skalar många apelsiner, verkar gilla vitaminer. Sen skakar han små kryp från sina skor. Käre gode Gud, kan du få ändring på, eller sända han till någon hård mission långt bort härifrån. Käre gode Gud, du fina, gör så han trampar på en mina, för jag tycker att han är ett jävla spån.